Project 203, då pratar man om, beskriv det vita och röda området med olikhet. Sådär. Så vi pratar inte om gröna, men jag kommer att prata ändå. Men jag ska prata först om den vita området. Så vita området måste vara i är större eller lika med 1. Därför den röda linjen är heldragen. Och vi pratar ovanpå linjen, så pratar vi större än. Okej, då pratar vi i B då, pratar vi om den höger om linjen. Det är också heldragen, så det måste vara x är större eller lika med negativ 3,5. Pratar man om gröna så pratar vi om x är mindre eller lika med negativ 3,5. Här är det i är mindre eller lika med 1. Om vi pratar om gröna, men jag tror det här är svaret. Vita vill de veta.